Jag heter Maria Berg och jag jobbar som naturvårdshandläggare på Tierps kommun. Idag står jag på Källarbergets naturreservat som ligger en bit norr om Fagerviken ute vid kusten, ute på Hållnäshalvön. Naturreservatet bildades för att skydda de höga naturvärden som finns här. Det finns flera rödlistade arter och det finns även höga geologiska värden. Här har inlandsisen skapat mjuka, fina formade klippor och räfflor i stenen. Perfekt att ta ett sommardopp på en varm dag i juli. Reservatet bildades även för att ha kvar den här fantastiska utsikten för allmänheten. Det är en skärgårdslös del utav kusten och den vetter mot norr. Så utsikten mot horisonten är perfekt för solnedgångar. Här har även funnits en gammal lots i början på 1900-talet. Man byggde även en lotsstuga så lotsen hade någonstans att hålla till. Och lotsutsikten var i bruk ända fram till mitten på 1950-talet. Stugan går idag att hyra för övernattning och det gör man hos Fagervikens bygdeförening. Här bakom mig har jag nu lotsstugan. Ni är varmt välkomna att boka den eller bara besöka vårt naturreservat över dagen. Mer information finns i appen Upplev Norduppland samt i appen och hemsidan Naturkartan. Varmt välkomna!